Ja, Folkesson, 3-0 i premiären här mot Skutskär. Hur känns det? Nej, jag tycker det känns jättebra. Jag tycker vi jobbar som ett lag. Det är första matchen, riktiga matchen nu, som vi gör tillsammans. Så att jag är jättestolt över laget, hur vi jobbar tillsammans och tar 3 poäng. Vad är det som gör att ni vinner idag? Vi går ut och gör det vi ska göra. Vi tar vara på våra målchanser och vi har ingen stress, även om vi inte sätter så mycket i första och att allting inte blir 100%, så tycker jag att vi har tålamod och vi kommer till avslut och till slut så släpper det, och det gjorde det. Mm. Och du själv då, du fixar en straff, en assist på hörna och ett mål själv. Hyfsad Ja, nej men alltså Näslunds straff är jättefin och hur hon nickar in hörnan är jättebra också, så att vi gör det jävligt bra tillsammans. Och nu är ni igång. Ja. Härligt, får gratulera till en bra seger. Tack så mycket. Tack.